Halleluja. Vad är det här för en rota? Jag rotar den där nere. Och så kommer trä och busken och så svär. Ja, men vad är detta här för något? Det är en sorts till plantecenter. Men vad är det för slags blomst? En sörgepil. Sörgepil? Ja, den blir så sörglig. Ja, men vad är det där då? Ja, det är också en sörgepil, ja. Det också? Jaha. Det blir sörgepil, det är också sörgepil, det. Ja, och det vesle små som är nede där då? Det som står där? Det är en falsk sörgepil. En falsk sörgepil? Ja. Nej, alltså... Ja da. Det är lite kassigt. Det där, det där, vesle där. Vad är det där som står mitt uppe? Det är vesle där. Det är en sörgepil. Det lille där är så liten. Ja, och den blir så stor, far. Den växer sig upp och svär. Så det är sörgepil, ja. Ja, den står ju bland... Och den lange tynnen där, den kommer att stå rätt föran vinduet vi kommer. Nej, den växer sig ner. Det är sörgepil, det är. Gå ner. Växer sig där, jämlade sig ut som... Nej, vad är det gjort? Här skulle vi ha en liten hav, en liten trapp här vi kör. Det blir allé, förstår du, far. En allé. Det sörga allé, du kan gå och sörga in han. Ja, jag vet inte, men det är ett ställt hav, ja, och den där som står i den här, för exempel, är det också sörgepil då? Nej, far, det är inte någon sörgepil. Det är en giftpil. Va? Ungarna i nabolaget kommer bort till den så dör de som fruer, far. Nej, men... Stilt som fann i kärka, ja. Sånt, det är så bra. Det tror jag är det, man. Det är så bra, du. Ja, och detta är det här, då? Va? Det är en sarons lilja. Va? Den blir god. Det här står det nog rusk och rask smicka. Det är en dronning Elisabeth. Den är inte så god i säng, men fin mot växel. Det finns inte något som heter dronning Elisabeth. Allt står gärna, bara påsar med sådana gärna blomster. Den lange tjafsa där, vad är det för något då? Den kan inte ha... Få den ut! Ut! Jag vill ha ut den! Det har inte ens fått ting att växa upp i en planka. Det går så bra med lite humilar och följer sig med så växter. Det finns inte något sten det växer och kom dem ut här nu. Utväxt!